Då hade vi kommit fram till att vi skulle repetera lösningsformeln för en andragradsekvation när jag har alla tre termerna, x upphöjt 2x och konstant siffra. Då var det bra att samla alla dem till vänster och ha 0 på ena sidan. För då står min ekvation på den här grundformen. X upphöjt 2 plus px plus q. P och q är siffrorna här. Om min ekvation ser ut på det sättet så kunde jag direkt teckna ner lösningarna. Och då gjorde jag som så att jag hämtade p, delade med 2 och bytte tecken. Sen skrev jag plus minus, stort rottecken. Under rottecknet så skulle jag ta p delat med 2 igen. Fast nu skulle jag ta hela det upphöjt till 2 i kvadrat. Och sist skulle jag hämta q. Och då skulle jag göra ett teckenbyte till. Så 2 teckenbyte. Vi testar formeln på den här ekvationen vi hade här då. Det första man gör är att identifiera p och q. Här har vi p och här har vi q. Sen följer jag bara formeln då att nu kommer jag få x. Om jag hämtar p, delar det med 2 och byter tecken. 4 delat med 2 blir 2. Tecknet är bytt. Sen följer plus minus stora rottecknet. Sen skulle jag ha p delat med 2 igen. 4 delat med 2 är fortfarande 2. Nu ska det tas i kvadrat. Sist hämtar jag q och byter tecken igen. Skriver om det någon gång här. Minus 2 plus minus roten ur 9 får jag under rottecknet och roten ur 9 blir 3. Och sen delar jag upp mina två lösningar och räknar minus 2 plus 3, det blir 1. Och minus 2 minus 3 blir minus 5. Den här formeln kommer ju egentligen av att man skriver om det här uttrycket på vänstersidan till en kvadrat. Alltså någonting på denna formen. Och sen använder man kvadratrotsmetoden. Så det är ju inget hokus pokus med den här formeln, utan det finns en anledning att den ser ut som den gör. Och den går att förstå om man går den långa vägen som också kallas kvadratkomplettering. Men det tänker jag inte att vi hinner ta upp här nu. Sen vill jag också säga innan vi går vidare att den här PQ-formeln som vi kallar den, den är väldigt svensk. I de flesta andra länder använder man inte denna, utan istället en formel som innehåller A och B och C. Och är ni välbekanta med den och inte vill byta, så självklart går det bra att använda den. Men jag kommer hela tiden använda PQ-formeln. En sak till vi kan notera innan vi lämnar den här strukturen med de här tre metoderna och de här tre olika typerna av ekvation. Det är att bara titta på den grundtypen där jag sa att det var lättast att använda nollproduktsmetoden. Det går ju också att använda formeln. Jag har x upphöjt till 2. Jag har x-term så jag har ett p. Jag har dock inget q här, utan då får jag i så fall tänka att q är 0. Och sen använder jag formeln, men det som händer då är ju att q är ju 0 och finns inte med. Och då kommer heller inte den sista hämta q och byta tecken med. Men det går alltså att använda formeln där om man vill. Jag tänker vi ska öva en gång till på formeln.
Vi ska ta ett exempel till. Vi ska ha ett exempel till där vi använder formeln för att lösa en andraårsekvation. Och innan jag använder den behöver jag ju se till att min ekvation står på denna formen. Det gör inte min ekvation som jag tänker lösa här, utan nu måste jag först möblera om. Jag behöver ha allting på ena sidan och noll på den andra. Så då behöver jag flytta. Då använder jag flyttmetoden, flyttar över allt på den ena sidan. Så att jag har noll kvar på den andra. Då blir mina x upphöjt till 2 blir positiva, skriver de först. Minus 12x blir det när jag flyttar över och tecknet byts. Och så hade jag 18 där. Nu har jag fått allting på en sida, noll på den andra. Återstår att se till att x upphöjt till 2 är ensam och positiv. Och det åstadkommer jag genom att dividera alltihop med 2. Det får jag göra nu för jag har en ekvation, en likhet. Om jag delar allting med 2 på den ena sidan och även gör samma sak på den andra, då har jag inte ändrat. Jag har gjort lika på bägge sidorna. Däremot kanske jag inte tänker på att jag delar med 2 på den sidan också, eftersom det blir ju fortfarande 0. Delat med 2 är ju fortfarande 0. Och sen på högersidan får jag 6x plus 9. Sen är jag redo att mata in i formeln. Nu har jag 6 är pi och q är 9. Då får jag mina x. Om jag hämtar p, 6 och delar med 2, då får jag 3 och så byter jag tecken. Sen kommer plus minus, stora rottecknet. 6 delat med 2 igen blir fortfarande 3. Nu ska det tas i kvadrat. Sist hämtar jag q och då är det nytt teckenbyte. Tänk på att den termen här är tagen i kvadrat, så den kommer alltid att bli positiv. Därför är det lika bra att strunta i att ta med sig något eventuellt minustecken, för det kan bara göra att man gör räknefel. Så tänk, ta den positiva siffran och ta den i kvadrat, så ni inte gör fel där. Och så tänker ni här däremot blir det teckenbyte. Och här blir det teckenbyte och den blir alltid positiv. Nu skriver vi om det. Då får vi x är lika med 3 plus minus roten ur. Ja, då får vi ju 0 här. Under rottecknet, och roten ur 0 är ju 0. Så jag får ju egentligen 3 plus minus 0. Och då är det ju så att egentligen får jag 2 stycken lösningar som är lika stora. Jag får 3 plus 0 och 3 minus 0. Bägge blir 3. Och det brukar vi kalla för att vi får en dubbelrot. Jag får 2 lika lösningar och det brukar man skriva så här istället. Jag kan skriva direkt när jag ser det här, så skriver jag att då blir bägge mina lösningar x1 och x2 blir 3, istället för att skriva ut bägge två sådär. Men bra att tänka på att det är en dubbelrot, att egentligen är det 2 lösningar som är lika stora. Nu lämnar vi formeln och nu vill jag säga någonting mer om nollproduktsmetoden. Nollproduktsmetoden sa jag ju att den var väldigt viktig i kurs 3. Och det är viktigt att lära sig att känna igen och se att jag kan använda den direkt. Att jag ser till exempel i den ekvationen att den är ju redan faktoriserad och klar. Jag har redan från början en produkt. Och då kan jag använda nollproduktsmetoden. Jag kan bara titta på denna ekvationen och säga om detta är en produkt som ska bli noll, då måste antingen första faktorn vara noll eller andra faktorn.
Och första faktorn x kan ju bara vara eller bli 0 om x är 0. Så x 0 är en lösning. Parentesen kan bara bli 0 ifall x är 3,5 i detta fallet. För 2 gånger 3,5 är 7 och 7 minus 7 är 0. Så där har jag mina lösningar. Tycker jag någon gång det är svårt i parentesen att se vad är det som vilket x gör att det blir 0? Ja, då hade jag ju helt enkelt fått ta den parentesen och lösa den ekvationen. Ta reda på när blir detta 0? Jo, det blir det när x är lika med 7 delat med 2 och 3,5. Så viktigt att känna igen direkt att ni har en produkt så att ni inte multiplicerar in. Hade ni multiplicerat in, då hade ni ju fått 2x upphöjt till 2 minus 7x lika med 0. Och då hade ni ju, ja, det hade ju gått att ta detta och sen lösa det med formeln. Men det går mycket snabbare om man känner igen att man har en produkt redan från början och inte multiplicerar in. Så detta skulle ni ju inte göra då. Likaså i nästa exempel vinner man jättemycket om man ser direkt att oj, det här är en produkt och den ska bli noll. Och då kan jag använda nollproduktsmetoden och då behöver jag bara titta. För då är det så att antingen måste första faktorn, första parentesen, vara noll. Eller måste andra faktorn, andra parentesen, vara noll. Och då ger det mig mina lösningar direkt. Antingen är x 5, för då blir första parentesen 0. Eller andra alternativet är att x är minus 2, för då blir den parentesen 0. Och då blir produkten 0. Och då går det ju oerhört lätt att lösa den om man känner igen direkt att det är en produkt och tar till den här nollproduktsmetoden. Viktigt givetvis att det verkligen är noll på den sidan då. Om jag hade fått för mig att förenkla detta först så hade jag också kommit vidare, men vägen hade blivit bra mycket längre. Jag hade ju självklart kunnat multiplicera ihop de här två parenteserna på vänstersidan. Se vad jag får utav det. Förenkla. Och sen hade jag fått ta till PQ-formel på det. Jag hade fått samma rätta lösningar, men det hade inte varit lika snabbt och effektivt. Sen kan jag också använda nollproduktsmetoden baklänges för att skapa en ekvation. Säg att jag har fått reda på två lösningar här till en ekvation och jag söker ekvationen. Då kan jag tänka så här att jag kan skapa en ekvation med hjälp av två parenteser vars produkt ska bli noll. Och sen kan jag utgå ifrån mina lösningar och skapa en parentes som blir noll när x är minus 1. Och det är i så fall parentesen x plus 1 som blir noll när x är minus 1. Och vilken parentes blir noll när x är 7? Jo, det är x minus 7. Den parentesen blir 0 när x är 7. Och har jag nu skapat den ekvationen med de två parenteserna så kan jag multiplicera ihop och förenkla och se hur den ser ut i utvecklad form. Multiplicera ihop parenteserna har jag gjort här, förenklat har jag gjort här. Och här ser jag en andra grads ekvation som kommer att få de här två lösningarna. Och detta får ni gärna testa nu själva med hjälp av PQ-formeln, att denna ekvationen faktiskt ger de här två lösningarna.
Och detta är också något vi ska använda oss av lite längre fram i kursen. Då blir det en ny film.